Hej, då var det Gullholmen då. Jag tänkte visa lite grann. Och några bilder där som jag tänkte bläddra mellan och zooma in lite grann så ni kan se hur det ser ut. Zooma in här lite grann. Den går lite långsamt datorn nu när jag spelar in video samtidigt, men det får gå. Den börjar bli gammal min stackars dator. Här har vi en kyrka. Jag tänker mig att den heter Hermanö kyrka då, men jag har inte en aning. Jag tänkte visa lite grann innan jag skriver ut bilderna så brukar jag ta bort damm på dem kan man säga. Jag tvättar dem. Ibland blir det smuts på själva kamerasensorn. Det gör att det blir små svarta prickar på bilden som då kan synas och vara lite fula när man förstorar upp bilden. Och då är det ju framförallt i, när man har stora sådana här ytor med, där det är samma färg, vi säger vatten, eller om man har en horisont med solblå himmel, då syns det ju väldigt tydligt om det är svarta prickar på den, eller mörka prickar. Så då brukar jag zooma in på bilden. Och så går man över allt sånt här vatten och tittar då efter svarta prickar. Man vill passa på om man ser en ubåt samtidigt. Jag vill meddela det. Här då till exempel. Här har vi en svart prick. Då tar vi ett verktyg. Jag menar på olika sätt. Men då tar vi ett verktyg som vi kallar för klonstämpel. Då håller man inne en knapp, allt, så får man upp ett sikte och där jag håller det siktet och trycker ner knappen, vi tar, där kommer den ta material därifrån som jag sen målar över den här svarta pricken. Så då får man tänka till lite grann hur det egentligen skulle se ut under den här svarta pricken. Det skulle till exempel kanske inte se ut så här ljust som det är här, utan den kanske ska se ut ungefär så som det gör här någonstans. Så man trycker det en gång. Så går jag med den över här och så målar jag här. Så ser ni att den tar ifrån det krysset då. Så jag har målat över den svarta pricken. Kan man göra det jättenoggrant om man vill, eller så gör man det lagom. Det beror lite på vilket humör man är på. Där har jag en liten kan man se. Men så, då har jag visat det. Det var Gullholmen och hur man tvättar bilderna innan man skriver ut dem. Gör stora bilder av dem. Ha det bra.